Får jag ställa en fråga för TV? Mycket, mycket snabbt. Jag kommer från Kanal 5. Vad heter du? Ja. Vad heter du? Jag inte förstår, det är väl lite super. Vi ska träffa en man som bygger moskéer utanför staden. Svenberg, do you speak English? In the Kurdish party. Ja, Kurdish party. Kurdish party. Ja, Kurdish party. Nej, Kurdish party. Ja, Kurdish party. Nej, Kurdish party. Ja, Kurdish party. Nej, Pashashka, Pashashka, Kurdishka. Kurdish party. Ja, Pashashka, Pashashka, Kurdishka. Kurdish party. Ja, Kurdish party. Ja. Vi tackar så hjärtligt. Ha det väldigt bra. Ha det bra. Hej.